Ja, och framförallt det. Så det är inte blir att det är lite grann att det är lite glappar som gör att hon inte backar ifrån. För då blir det lätt också, blir det lite glapp där, så det är inte alltid lätt att känna när man har ett tryck mellan bakben och hand. Utan då är det lätt att man istället söker och så söker man det lite grann bakåt med handen. Istället för att man tänker det från armbågen till liksom, där man känner tryck. Ja, men det där med tummen var bra. Mm. Ja, precis. Ja. Det blir så lite vickning och egentligen så behöver man inte och man ändrar inte någon annanstans heller. Tror du mycket